Hej allihopa, och idag så kommer jag inte direkt visa min feja. För att kolla här, vår nya kattunge tittar sig själv i spegeln. Och vart ska hon nu? Jag backar lite. Oj, oj. Jag vet inte vad jag säger, men jag ser att vara nyfiken här. Hej! Vänta, kan ni se mig? Jag hoppas det. Nu kolla på henne. Förlåt för det där, alla tittare. Liksom kolla på henne. Visst är hon söt? Vad gör du, Ebba? Ingenting. Jag kollar på henne. Nej. Det där är för farligt. Ja, hon har varit under en kniv. Nej, för farligt. Hon har varit under en kniv, nästan trampat på en kniv, nästan bränt sig. Och sen så min katt Skrollan, som var min favoritkatt, slog henne. Så jag gillar inte Skrollan direkt nu. Jag tänker varför jag har tummen upp. Men, ja. Dubbel extra video. Nice. Okej, nu kan jag inte veta ifall ni ser, för jag kommer inte så fort bakom. Men titta gärna på den här videon, de här två videoserna, och prenumerera här. Hoppas att ni kan se, glöm inte att gilla och prenumerera. Jag vet inte varför jag gör tummen upp fortfarande, men hejdå!